Har du gjort något roligt idag? Jag har gjort popovers i JavaScript, eller i CSS. Så länge det inte är pop under ads. Nej, det är inget. Det är faktiskt till ren nytta. Men det är roligt. Har du gjort pratbubblelika popovers någon gång? Nej, men det låter som man måste hålla på och maska utsidan och göra massa roliga saker. Det är fräckt. Det går att göra en liten pekande triangel i ren CSS genom okay. att man får våldföra sig på borderbredderna. Det går. Det är så här, den här har liksom 10 pixlar transparent border på de här två sidorna, och sen här borta så har den liksom en bredd på bordern som är annorlunda. Jag är inte riktigt säker på varför det funkar, men det gör det. Det känns lite som när man använder tabeller för att göra all layout på en webbsida. Ja, just det. Those were the days. Ja, så att man känner sig på något sätt både lite stolt och lite smutsig när man har fått det att funka. Man vet att det inte var gjort för att göra. Nej. Precis det man försöker. Precis. Det här blir skitsnyggt, det är inte meningen. Så är det. Jag hoppas nästan att man ska införa någon slags strict mode som bara förstör det. Ta mig härifrån. Ja, Popovers i JavaScript låter faktiskt roligare än det jag har sysslat med idag. Jaha, okej. Okay. Låt höra. Och, vi fick buggrapport på att man inte kunde avinstallera vår applikation under Windows. Det är ju läskigt. Vi var inte säkra på om det var en bugg eller en feature ett tag. Men, just det kan ha varit meningen. Ja, jag satt och skulle försöka reda ut vad det var som var felet idag. Ja. Vi använde ju tyvärr då, nu är det så här att på Windows är det ju kutym då att ha en installer. Mm. Och det gör man ju, all mjukvara gör ju fortfarande det i Windows. Ja, det är så. Jag vet inte hur nödvändigt strikt det är nu för tiden att ha en installer i Windows. Visst, många applikationer behöver man väl peta in lite registreringsnycklar och sånt i. Registernycklar och sånt. Men jag vet inte om det känns som att det är supernödvändigt. Nej, det är svårt att tänka mig att det skulle vara det egentligen. Ja. Ja, i vilket fall som helst. Så när man ska göra en Windows-installer så är ett av de valen har väldigt, väldigt länge varit Nullsoft Installer. Inscriptable ja, Installer. Den har man ju sett ett par gånger. Och det kan man väl säga är hyfsat standard installern du ser. Men det här är en sån här skön variant. Alltså Nullsoft Scriptable Installer är just skriptbar. Ja. Och nackdelen med det är att de har ju uppfunnit sitt eget skriptspråk. Ja. Som antagligen, jag vet inte varför det skriftspråket ser ut som det gör, men det är en jäkligt skön blandning mellan någon slags C-liknande syntax och nästan assembler-liknande registerfunktioner där du pushar och poppar till olika variabler, dina värden i argument i funktioner och sånt. Okej. Så det är grejen med det hela är att det är superflexibelt. Ja, det kan jag tänka mig. Det är riktigt, riktigt flexibelt. Och det finns hur många plugins som helst för att få det att göra på olika sätt. Mm. Men det betyder också att det är i stort sett helt omöjligt att få tillbugga det. Ja, det kan jag tro det. Och det finns egentligen inga debuggverktyg. Jag har liksom hela dagen försökt söka reda på debuggverktyg för NSIS på ett vettigt sätt. Ja. För att liksom se vad är det som händer. För att det enda som händer om man klickar på uninstall. Mm. Det är liksom att den dyker upp och så säger den completed. Och så har den tagit bort några filer. Ja, det är snabbt i alla fall. Precis. Det är dessutom så roligt att det är inte bara det att den dyker upp och säger completed. Utan man ser att den har en fakad progress bar som så här har en viss delay. Liksom, men den gör ingenting. Okej. Så. Ja, och liksom ingen logfil, ingen sån alls. Utan bara inte så här, någonting alltså. Bara completed, alltså händer ingenting. Liksom. Någon som checkar upp the exception i bakgrunden någonstans. Ja, men någonting suspekt är det ju som händer. Mm. Så
Jag har fått sitta med liksom pop-up. Så jag har fått så här pop-up-dialoger när den kommer till olika ställen i avinstallationsprocessen. Så jag har haft så här pop-up-dialoger som säger 1, 2, 3 liksom. För att försöka debugga. Det är som på den gamla onda tiden. Ja, verkligen. Men har du lyckats hitta det? Eller? Nej, inte än. Eller jag trodde att jag hittade det. För att jag gjorde ett bygge och så testade det på min utvecklingsmaskin. Och så gick det bra att avinstallera. Mm. Och så pushade jag det och så lät jag liksom hela byggmaskinen köra ut en ny installer och alltihopa. Mm. Och så hann jag precis testa den här vid klockan 5 innan jag skulle gå och börja med middagen. Och då gick det inte. Så då var jag såhär, nej. Och då har jag ju tagit bort all debugg också eftersom jag pushade det. Ja, det är klart. Men det är fascinerande. Det där har funnits väldigt många år vid det här laget. Ja, alltså vi har ju inte en helt standard setup heller. Så att, jag menar, man får ju skilja lite grann på det också. Men vi använder ju, som vi har diskuterat i program förut, vi använder ju CMake för byggsystemet. Ja. Och CMake har inbyggt stöd för att generera NSIS config-filer. Och det är ju jättebra, för liksom, vill du bara göra ett paket med supersimpla grejer så skriver du i stort sett bara CMake och så minus G och så NSIS och så genererar den en EXE-fil åt dig. Ja, det är ju underbart. Det är verkligen precis vad man vill ha. Men så behöver vi göra lite special grejer liksom. Ja. Och då får man kopiera templaten som CMake använder och så får man liksom göra lite förändringar här och där. Testa lite så. Precis. Och försöka förstå sig på hela det här skriptspråket och alla sådana saker. Och det hjälper ju inte att jag är ju total noob när det gäller Windows. Alltså jag menar, Windows är verkligen inte, det är inte det jag har mina shops liksom. Nej. Jag förstår vad du menar. Inte svart delta i Windows liksom. Så det här är, så i vilket fall som helst. Så någon gång under dagen så har jag ju tänkt mer än en gång. Alltså, nu skiter jag det här. Nu bara raderar jag hela den här installern. Och så använder jag något av de här nya moderna. Typ en .msi-fil som är ju mycket mer modernt. Där man kan använda Windows installer istället. Mm. Och då kollade jag på hur gör man en .msi-fil då. Mm. Jo, det gör man det open source-sättet att göra en .msi-fil på är att använda någonting som heter WIX. Okay. Windows Installer XML står det för. Aha. Och det, alltså när jag började kika på det och började bara kolla på hur en konfigurationsfil ser ut för det här. Då fick jag såna här extremt Java Enterprise-vibbar att, för att det är liksom så här, ja, här deklarerar du en liten del av det hela i XML och sen återanropar du den genom att inkludera den här XML-grejen här borta och sen så helt plötsligt så har du liksom, för att göra det absolut mest enkla Hello World, så har du liksom 200 rader XML. Och då var det så här, nej. Varför ska jag sätta mig ner med det här nu? Ja, liksom. Precis. Var det här bättre än det? Precis, är det här verkligen bättre än det? Och det var därför jag fortsatte med NSIS och försökte liksom få det att funka. För jag kom dessutom på att det fanns en annan liten rolig sak i det hela. Vad händer om man byter installer mitt i alltihopa för ditt program? Mm. Det blir nog ganska lurigt att lista ut så att man använder precis samma registernycklar och allting sånt så att inte Windows får helt spunk. Liksom. Ja, speciellt när man då har använt något förebyggt eller genererat åt den. Ja. den hade man kanske inte den hade man kunnat släppa en version och glömma bort. Precis. Mm. Så det där kändes också som att det kunde bli ett ganska stort härke helt plötsligt. Ja, det är fullt av risker åt alla möjliga håll. Ja. Men det som ni kör nu, det är alltså helt genererat av CMake, eller? Nej, ni har gjort lite ändringar själva. Jag har gjort en template då, och sen så har man då, stoppar man in typ CMake-variabler i templaten. Mm. Okej, så ni har lite... Ja, det är mycket i alla fall. Så att, nu satt jag faktiskt här och funderade när jag käkade.
Man skulle ju faktiskt kunna skriva en egen installer. Hur svårt kan det vara? Nej, men allvarligt talat, för att jag menar, vi gör inget jättekomplicerat i våra installer. Jag behöver inte ha hela Microsofts installer-infrastruktur egentligen. Nej. Utan det jag behöver göra är att ännu bättre om jag skriver mig en egen installer. Mm. Utan att mecka för mycket så kan jag få den att ladda ner den senaste versionen. För vi lägger alltid upp den senaste versionen som en .zip-fil också för att kunna göra auto-updates. Ja. Då vill vi ju inte ha en .exe utan då uppdateringsramverket laddar ner en zip-fil i stort sett. Ja, så alla de, ja just det. Alla de bitarna så alla releaser finns redan som zip-filer på vårat CDN och sånt. Och vi har infrastruktur, vi har en API endpoint där vi kan fråga vad är den senaste versionen om jag har det här operativsystemet. Mm. Och då får man liksom en länk till en fil. En av zip-filerna då? Till en av zip-filerna. Ja, och till en XML-fil som ger dig hashar på alla filer i zip-filen. Mm. Du kan verifiera och så. Ja, precis. Så jag funderade på, det här kan ju inte vara supersvårt att skriva en egen installer för. Det borde ju faktiskt kunna finnas rätt mycket. Vad behöver man veta liksom i en installer? Jo, men du behöver veta vart vill du installera det? Och så det man skulle kunna göra är liksom bara slänga upp en dialog. Välj vart du vill installera det. Och så en checkbox för jag vill ha en start shortcut eller en desktop shortcut. Mm. Och sen fråga min API endpoint. Vad är den senaste zip-filen? Ladda ner den. Packa upp den. Flytta den till rätt katalog. Ja, det borde ju vara rätt elementärt. Och så kan jag skriva en registernyckel för att veta vart jag har installerat det. Så att jag kan fråga den registernyckeln. Vart installerades det? Och så kan jag ta bort den katalogen i uninstallern. Ja, just det. Ja, det... Så jag känner att det borde inte vara så många rader kod. Nej. Men så är det ju alltid det där. Liksom. Okej, men gräver jag mig ett djupare hål nu? Eller inte? Ja visst. Och det är så himla, alltså det här tycker jag är en av de svåraste sakerna att veta. Alltså jag har ändå jobbat med mjukvara i x antal år. Man får ju säga att man har en viss del erfarenhet. Ja. Och det finns ju många gånger när man har satt sig i situationen själv där man har helt enkelt skapat väldigt mycket mer jobb. Ja, absolut. Än vad man tänkte ifrån början. Ja. Man tänker att något är enkelt. Men det finns också väldigt många gånger där man har suttit med en lösning som inte riktigt passar för det man vill göra, som man inte riktigt förstår, och suttit och harvat med den och fått buggrapport på buggrapport, och man bara blir mer och mer frustrerad. Och till slut så lägger man en vecka på att skriva någonting nytt och så får man det att funka direkt. Ja, det händer ju. Båda de situationerna har ju hänt absolut många gånger under ens karriär. Ja. Men jag tycker fortfarande det är svårt att se de situationerna ifrån så här långt håll. Ja, absolut. Det är ju inte förrän man har... Ja, det känns som att man möjligen vet i efterhand. Att, ja, men den här gången var det rätt beslut. Men jag trodde att det var det innan också. Men under tiden så är man ju aldrig säker. Ja, precis. För man vet ju, är det något som dyker upp så är det ju... Det är ju, kommer ju vara en annan sak än det som gjorde att man liksom växlade spår. Ja, men precis. Alltså absolut. Och jag menar, det jag är rädd för, och särskilt som jag inte kan Windows superbra, det är liksom alla de här bitarna. Jag tror jag förstår hur privilegie, liksom eskalering funkar i Windows. Mm. Men vad innebär det i praktiken? Och vad innebär det när jag kör på Vista, när jag kör på Windows 7 och när jag kör på Windows 8? Ja, det är ju ett helt universum som man inte befattar sig med i vanliga fall. Nej. Så det är det jag har suttit och funderat på ikväll. Om jag ska ge mig in på att försöka skriva en egen installer. Ja. Eller om jag bara ska sitta och fortsätta försöka sparka en CSIS. Ja. Och det är liksom så himla svårt det rör sig med just med det här med att vi har CMake som genererar. För att det finns någonting väldigt skönt i att det är CMake som genererar. För att jag behöver aldrig egentligen ändra när jag har fått min template att funka. Så behöver jag aldrig ändra i den om jag lägger till nya filer i någonstans. För att CMake har ju redan en lista av alla filer som ska installeras. Ja, det är klart. Det sparar väldigt mycket. Ja, men det sparar väldigt mycket så här, oh shit, vi pushade en version och så saknas den här nya certifikatfilen vi behövde. Jag menar, det har ju hänt mer än 3 gånger också. Japp. så att jag vill ju ändå, om jag fortsätter liksom den vägen så vill jag ändå
fortsätta ha det. Och det är också en sån där sak som är skön med att använda en egen installer här. För att jag skulle, eftersom den installern inte behöver bundlas med själva innehållet, eftersom jag kan bara ladda ner innehållet, så behöver jag aldrig tänka på egentligen vad det är jag installerar. Jag behöver bara, här är en zip-fil och den packar jag upp där användaren vill att den ska packas upp. Och sen sköts uppgraderingen automatiskt av våran auto-updater, så det behöver jag inte heller liksom fundera så mycket på. Ja, det borde i slutändan kunna bli ännu enklare än det är nu i den bästa av världen. Ja, och dessutom i liksom en framtida värld så skulle man också kunna separera ut komponenter så vi inte behöver ladda ner allting. Jag menar, i dagsläget så bundlar vi med hela DirectX-setupen och hela Visual C++ redistributable DLL-grejen. Och det gör man för att då är man säker på att man har just de versionerna man har kompilerat emot. Ja. Det är så man gör i Windows-världen liksom. Håller man på att installera dem jämt också då? Ja, varje gång du kör installern så måste du köra liksom, testa installera DirectX. Ja, just det. Men man behöver inte installera liksom en kopia till om det redan. Nej, det behöver du inte göra. Men du måste köra igång DirectX-installern. Mm. Och då säger den, okej, men den här versionen är redan installerad. Men det är ändå 5 meg som laddas ner varje gång utan att... Ja, det gör ju ingen gladare. Nej, det är absolut inte. Och jag menar, där hade man faktiskt kunnat, om man har en installer så kan man faktiskt kolla, har vi DirectX installerat? Jep, okej, skit i det. Mm. Annars laddar vi ner den. Ja, lockelsen är ju stor där. Alltså, det känns... Ja, det är ju det. Och jag menar, om man skriver ett GUI med Qt till exempel, som jag är ganska bekväm med ändå, då skulle jag nog kunna göra det ganska fort. Men frågan är hur mycket... Vad innebär det i maintenance? Vad innebär det i liksom buggrapporter på det? Ja, men visst. Vad finns det för massa grejer som kan gå fel med ett installationsprogram som man inte tänker på? Och det här bara på grund av att vi inte kan avinstallera en jävla skitapplikation. Så jag menar, det är alltid det där att det är svårt. Det är så himla svårt att se de här rätt svar på så lång tid. Jag vet inte, hur brukar du resonera när du står inför såna här val? Jag tror att jag oftast harvar för länge med den dåliga eller den liksom nästan fungerande lösningen. Jag blir lätt kvar på den där. Ja, men det är ju nästa. Alltså det är ändå bara den här grejen som... Och sen så liksom... Ja, men nu börjar fulhacket bli väldigt stort liksom. Det är väldigt mycket liksom, så här, pärlemor över den här sandkornet som var från början. Det är ett helt berg ovanpå. Så, men, ja, men det funkar ju nästan precis som man vill. Förutom att liksom allt är fult och trasigt under till. Så att... Ja, jag vet inte när jag faktiskt går över gränsen. Men det känns som att min standardregel är... Ja, senare än vad som hade varit optimalt. Att du oftast blir kvar i att du tänker att ja, men det är bara någonstans här och ändra en variabel till. Och sen, ja, men precis. Och sen förr eller senare så börjar man tänka att ja, men nästa version så här, då kan man ju ta tag i de här bitarna och liksom slänga bort dem eller göra om dem från grunden eller vad det nu är. Så att, ja, det är där någonstans jag hamnar. Har du något standardförfarande där? Nej, alltså jag har inte det. Och egentligen, i vanliga fall så brukar vi kanske involvera en whiteboard och väldigt mycket plus och minus och man sitter och diskuterar hela gruppen. Och, vi har börjat komma in på sånt mer på jobbet också nu. Ja, men det är liksom, det är annorlunda nu. För att det här är ju mitt ansvarsområde, min produkt. Och jag vet att om jag skulle gå till min chef och säga så skulle han säga okej, men förklara för mig varför du vill göra det här. Och sen skulle han säga okej, om du tycker det här är bäst så gör det. Och så har han säkert liksom någon input någonstans på har du tänkt på det här eller det här, men jag vet att i slutändan så kommer ansvaret vara mitt och får det att funka eller inte. Ja, men exakt. Jag vet att man skulle kunna sälja in tanken att lägga tid på det. Men det är inget problem liksom, alls. Nej, men precis. Man vet ju att vilka argument man har och att liksom håller på. Jag menar, jag övertygade det är ju nästan dig här på jag menar det. På 10 minuter. Ja, nej, men det är kul det där för att som sagt de sista projekten jag har gjort på jobbet så har jag jobbat mer alltså i lite större gruppen än vi har gjort tidigare. Fler personer på samma sak. Och det har gjort att vi har haft mycket fler diskussioner och det i sin tur har gjort att vi har gjort
åtminstone ett par sådana här växlingar som jag är rätt säker på att jag inte hade kommit med för att göra lika snabbt och lika bra heller för den delen. Om jag hade suttit med det själv. Så att det är inte alltid att man får ett, liksom någon slags fördröjning av att vara fler som ska prata om det. Det kan också bli lättare att komma sig för. Och liksom, när man har de där diskussionerna om det, flera personer som har jobbat med det, så liksom, då blir det, kan det bli en förstärkning också av de där störiga sakerna. Och liksom fler som säger, alltså det här är ju jättestörigt, den här grejen kommer ju att bli värre och vi, liksom, vi vet inte varför den här grejen strular med den lösningen vi har valt. Nej. Sen tror jag att jag något jag känner att jag borde göra är att göra något litet test lite oftare. Ja, precis. A proof of concept. Ja, liksom. Men precis. Det tror jag att jag skulle känna mycket på. Ja. Jag vet inte. Jag vet hur det blir när jag gör ett proof of concept. Ofta så är det, blir det mycket större än vad jag tänker mig från början. Jag har väldigt svårt att bara, vad ska man säga, jag har väldigt svårt att hålla nere ambitionen när jag sätter igång och kodar, utan jag tänker direkt liksom, istället för att tänka så här, nu ska jag ha någonting uppe och funkar som ser okej ut. Så blir det lätt, oj, nu blir det väldigt stort. Och jag tänker igenom, ja men vänta här, om sen när vi kommer till den här plattformen, ja men då måste jag ha lagt den här grejen där och bla bla bla. Ja, vad är arkitekturen när det här är i drift liksom? Ja, men precis. Det var inte där jag skulle börja. Nej, exakt. Så att, det är lurigt. Jag tycker det är superlurigt. Men vi får väl se vad jag kommer fram till. Jag kanske lägger imorgondagen på att testa skriva en egen installer om det inte dyker upp någonting som är som är viktigare. Nej. Nej, jag kan tänka det ibland. Det är första vanan jag kanske skulle skaffa mig och helt enkelt göra nya tomma projekt oftare. Bara för att få in den vanan. För det är ju någon slags liten ribba i sig sådär. Att man känner, men jag borde testa det här. Och jag testar inuti den koden som redan är. Och så har man liksom allt det här härket runt omkring jämnt. Ja, ja. Man hittar ju inte en lika ren lösning lika lätt när man fortfarande tar hänsyn till allt annat man har runt omkring. Nej, men så är det. Absolut, absolut. För att byta ämne lite igen. Så en sak som slog mig när man tittade nyheterna idag, tech-nyheterna idag. De enda nyheterna som spelar någon roll, du vet. Så är det en av de stora nyheterna idag när vi spelar in det här. Vad är det för datum idag? Det är den 20 februari 2014. Yep. Så är en av de stora nyheterna att Facebook köper WhatsApp för rekord mycket pengar. Ja, det är helt ofantligt. $16 miljarder. Ja, man blir trött nästan av siffran. Ja, någon som räknade ut att det var $500 miljoner per anställd på WhatsApp. Precis. Det är en bra betyg på ens arbetsinsats, tycker jag. Ja, men absolut. Men det som slog mig då, det var inte egentligen så mycket. Alltså, nu, det är ju en ganska vanlig story på något sätt. Vid det här laget. Ja, man börjar kunna den så. En liten startup blir stor nog för att få Facebook, Apple, Google, Microsoft eller någon av de större företagen att bry sig och köpa upp företaget. Mm. Och det, lite grann så ledde det mig in i, jag vet inte om man ska kalla det en rolig eller en depressiv tanke, men finns det inget sätt för en liten startup i dagsläget att växa till en lagom stor nivå och klara sig själv? Är alltid slutmålet att bli såld till en av de större och bli en del av dem? Ja, är det det enda sättet att ett IT-företag, en liten startup IT-företag i dagsläget opererar under, eller? Det finns ju i alla fall ett undantag som jag kommer på direkt, är ju numera Basecamp. Fram till alldeles nyss 37 Signal som aktivt går in för att växa själva. Och, ja, sen har man ju, alltså Twitter och Facebook själva är ju inte så där våldsamt gamla. Men jag kan ju hålla med om att det känns, det är lätt att tänka att det är väldigt många som mest är ute efter att gå upp i någon annan. Men det är klart, när någon knackar på med ett sånt checkhäfte och det måste ju vara hyfsat lätt att tänka att ja, men det är ju inte fel att ta de här pengarna och sen kan man ju göra något annat om några år i vilket fall.
Ja, nej, alltså det är väl en grej, men det som jag på något sätt reagerar så emot är just det här att det verkar inte som att ambitionen finns att bygga ett, det är väldigt få som har ambitionen att bygga ett företag som är stort nog. Utan det verkar alltid vara himla mycket fokus på om att vi ska bli, vi måste växa riktigt snabbt så att folk köper upp oss. Ja, och vi har liksom, lyckas inte det så har vi ingen modell som ens ger några pengar. Alltså vad är det vi ska tjäna pengar på om man tänker att vi skulle vara ett litet företag som fortsätter att leva på egen hand? Utan nej, våran grej är att det ska köpas, det behöver köpas av någon som har massa resurser redan. Och sen är det säkert ingen slump att den person, det företaget säljer annonser på allt och alla. Nej, precis. För det ledde mig till nästa bit här hela. Och det är egentligen det. Vad kan en mjukvaruutvecklare faktiskt tjäna pengar på i dagsläget? För att jag tror att de två sakerna hänger ihop. Jag tror att det som vi har sett nu är att det är väldigt svårt att bygga ett medelstort företag som tjänar pengar på att sälja mjukvara. För att allt har pressats emot ett nästan gratis pris. Vi får ju väldigt, väldigt ofta höra att vi är en dyr applikation. Och vi kostar 38 kronor. Ja, jag kan tänka mig. Ja, det kommer ju motfunderingen där. Alltså det är ju så. Det är ju, problemet är att det kräver ju mer uthållighet och kanske mer tålamod på många sätt. För man måste bygga något lite mer. Mer tålmodigt, mer hållbart. Medan om man nu siktar på att bli köpt och växa snabbt så blir det mer någon slags chansa mentalitet. Om man nu ska dra det liksom riktigt cyniskt. Jo, men det måste också finnas en buy-in ifrån konsumenterna. Att de är värda att betala för de här bitarna. Och ja, det är det jag kan känna det, att det saknas lite grann i dagsläget. I och med att mjukvara har blivit så stort att nästan alla under 60 i dagsläget köper mjukvara i form av appar på sina telefoner. Det är en vanlig grej i dagsläget. Supervanlig. Alltså min mamma och min pappa gör det. Och jag menar, de har ju aldrig köpt mjukvara förut, förutom möjligtvis en Office-licens någon gång. Ja, men folk kan köpa mjukvara nu. Precis, det finns ett lätt sätt att göra det på. Ja. Så jag menar, vi når ju såna enormt stora, så mycket enormt större mängd med folk i dagsläget. Mm. Men samtidigt så känns det lite grann som att mjukvaran har tappat sitt värde. Ja, det håller jag med om. Men frågan är ju, eller motfunderingen är ju om det inte är så att det kan ju mycket väl vara så att det finns fler som lever på att sälja sin mjukvara idag också. Det där lät som en konstig eufemism. Sälja sin mjukvara. Säljer du din mjukvara? Du säljer väl inte mjukvara? Nej. Jo, att det kan ju vara så att det är fler än någonsin som lever på att sälja den mjukvara de bygger själva och som liksom lever för en stabil tillvaro på det. Men att det finns så våldsamt mycket mjukvara som ges bort och som får så mycket uppmärksamhet att det inte märks. Ja, kanske. Men jag håller med. Alltså jag har ju samma känsla som du. Att liksom värdeuppfattningen, att det har urvattnats väldigt mycket. Speciellt så fort något hamnar på en mobil så ska det inte kosta mer än en tia. Trots att det kanske till och med vissa saker har större värde i och med att det är på en mobil eller en platta som man har med sig mycket oftare och som man kan använda mycket oftare. Nej, men precis. Och just det här att, jag vet inte, men jag tror också att folk har svårt att förstå hur mycket jobb det är med mjukvara också. Ja, det är nog absolut sant. Och jag vet inte om det är så att folk, om vi ska förvänta oss att folk ska förstå hur mycket jobb det är med mjukvara. För att det är... Ja, jag vet inte. Jag tycker det är svårt. Jag är inte speciellt rädd för att
Jag säger inte det här för att jag är rädd för att vi på något sätt ska förlora våran business snart. Nej, det är inte som att behovet minskar av mjukvara. Så att det är ju, nej, absolut inte. Jag menar att allt man hör i världen omkring oss är ju att det finns för få utvecklare. Ja, det finns, alla skriker ju efter det. Och det finns för få duktiga utvecklare framför allt. Mm. Och så att jag känner mig inte ett dugg orolig för att jag någonsin kommer stå utan jobb. Nej, det är verkligen inga bekymmer. Så. Nej, det känns som en rädsla som har lämnat mig för länge sedan. Mm. Oavsett hur det går för mitt nuvarande företag. Och nu får vi väl hoppas att det går bra. Men jag menar, jag känner mig inte speciellt orolig för att jag skulle stå utan jobb ifall det var så. Nej, det man är rädd för är mer att man vill ju att det ska finnas en massa folk som kan sitta och göra sin grej och bli uppskattade för vad den är värd på något sätt. Ja, men precis. Det känns som att det handlar mycket mer om, för mig i alla fall, om att folk ska sluta tycka att 38 kronor är dyrt för en mjukvara som har tagit oss 5 år att utveckla. Ja. Och sen är det väl så att kanske världen flyttar sig till en annan affärsmodell och man får lite grann köpa läget. Jag menar, det har ju vi till viss del gjort. Den stora delen av våra inkomster i dagsläget kommer ju inte ifrån apparna vi säljer. Nej. Utan kommer ju från våra premiumtjänster som vi säljer som abonnemang. Ja, men alltså det kan ju vara, jag menar, allt som har varit är ju rätt, det är ju bara början på, framförallt i det här fallet kanske persondator-eran. Jag menar, allt som har varit innan är ju bara en datapunkt. Det är väl kanske egentligen nu som mjukvara till konsumenter har slagit igenom på allvar. Åtminstone om man jämför försäljnings- eller nedladdningsvolymerna nu med tidigare. Så att jag skulle inte alls bli förvånad om världen fortfarande famlar i mörkret efter det som kommer att bli det vanliga sättet att liksom sälja eller leva på mjukvara i framtiden. Nej, visst. Det jag bara hoppas det är att vi inte kommer hamna i en värld där den enda sättet att tjäna pengar på mjukvara är att sälja reklam. Ja, nej, det vore en mörk. Det tror jag inte är bra för oss och det tror jag inte är bra för konsumenterna. Nej. Och nu känns det ju som att just nu är det ju liksom, man tittar på alla de här företagen, de blir uppköpta av Facebook och Google som har i stort sett samma affärsmodell. Ja, faktiskt. De liksom skaffar sig data på lite olika sätt, men i grund och botten är det ju samma. Ja. Jag vet inte, jag tycker det är intressant, ja, det är att se spännande. Vart det kommer ta vägen. Jag tror också att folk börjar bli lite trötta på att det är reklam överallt också. Ja, men det känns ändå som att det nog finns en viss uppskattning här och där för att, liksom, att saker kan vara värda att betala för också. Så länge det inte är 38 kronor. Är det 7 kronor, då är det okej. Ja, precis. Det finns ju gränser. Precis. Man måste ju leva också. jag ska inte vara bitter över det. För att jag tror egentligen inte att det är ett sånt jättestort problem. Nej, men det är ju att prata och fundera över det som kan hindra det från att bli ett problem också. Ja. Jag menar, det är ju... Jag har inte räknat på det själv, men... Men jag blir ju inte förvånad om det är så att jag har lagt klart mer pengar på att köpa andras mjukvara de senaste åren än jag har gjort någonsin tidigare. Alltså typ före och efter smarttelefon eller någonting, om man ska dra en gräns någonstans. Så är det ju absolut. Men jag tror nog faktiskt att mitt eget handlande har gått ner nu 2013 jämfört med 2012. För det känns som att 2012 där någonstans, då var fortfarande affärsmodellen genom att ta några kronor för din mjukvara väldigt etablerad. Och det känns som att det är nu det senaste året som det har svängt till att i stort sett all mjukvara du vill ha på din telefon får du gratis. Kan ligga något i det.
Och det är det jag säger, att jag tror, men och samtidigt så tror jag att det finns väldigt mycket, precis som du säger, att jag tror du, det här, det är inte ett löst problem än. Nej, det borde ju inte vara det. Så att jag tror att min uppmaning till alla som jobbar med mjukvara, det är att sluta inte tänk på hur er affärsmodell ser ut och bestämmer inte för det här är det vi ska köra resten av livet, utan det är ju uppenbart att den affärsmodellen som Microsoft har, där man har väldigt mycket mjukvara för väldigt mycket pengar, så att säga, den är ganska död. Ja. Den affärsmodellen har ju visat sig att folk inte vill investera den typen av pengar i den typen av stor komplicerad mjukvara. Medans vi börjar ju se nu att det finns andra sätt att lösa det på. Ja. Jag tycker det är lustigt också. Det känns som folk är lite hemmablinda ibland när man hör typ Mac-utvecklare eller utvecklare som har varit med länge och som pratar om att man vill ha uppgraderingserbjudanden eller uppgraderingspriser i framförallt Apples App Store då. Och sen pratar man, ja men det fanns ju förr i tiden, det funkar så bra, men hur många var det som uppgraderade sina program förr i tiden? Liksom, jag vet inte, vi fick nya program när vi köpte en ny dator. Vi köpte inga program till liksom våra gamla Windows-datorer. Jag piratkopierade väl spel när jag var liten, men liksom, vem gick och köpte ett nyttoprogram eller något annat? Nej. Ja. Jag har en annan rant här. Ja. Relaterat till priser och sådär. Ja. Jag antar att du har varit på internet den senaste veckan, så du kan ju inte internet säger du. Så du kan väl inte ha missat att det var en öppen beta av Titanfall. Ja, jag har sett något enstaka kvitter om det. Precis. Titanfall, för er som inte vet, är ju det nya monsterspelet från Electronic Arts, som är gjorda av de som vart sparkade av Activision ifrån Call of Duty utvecklaren där. Så gick de och startade ett nytt företag och har nu byggt Titanfall, som kommer vara, jag tror, en stor förändring för folk som gillar att spela first person shooter-spel. Mm. De har väldigt mycket roliga och innovativa saker i spelet. Och jag har spelat betan en hel del och tyckte att det var tillräckligt roligt för att jag ville gå och köpa spelet. Eller förboka spelet, för det kommer inte förrän i mars. Men jag var helt inne på att jag köper det här spelet. Yep. Och då fick man ju ner betan. EA har ju sin egen, eftersom de inte gillar Steam, så har ju de sin egen digitala distributionsplattform som heter Origin. Jag fick ju betan via det. Så när man har spelat betan så säger den, vill du förboka, klicka här. Och då tänkte jag, ja, men då klickar jag ju där. Och så stod det att det kostade 599 kronor. Och då tänkte jag, vänta, det är så för. 599 kronor, det känns väldigt dyrt. Ja. För att jag är van vid att kanske ett PC-spel i dagsläget kostar runt 400 kronor. Istället för runt 600 kronor. För att de ligger lite billigare än konsolspelen, PC-spelen. Så jag tänkte, det här var lite märkligt. Men så tänkte jag, okej, men det kanske är så det är. Ja, men då får jag fundera lite grann på det. Jag håller lite grann på förbokningsknappen här. Sen fick jag en insikt, vänta här nu. Vad kostar det här om jag inte köper det digitalt? Så jag gick till prisjakt. Och det kan jag göra nu. Och så slog jag in Titanfall. Vet du vad jag kan få det för på DVD? Oj, som en gammal media. Ja. Det kan man vet du vad det kostar ifall jag köper det på DVD från spelbutiken.se? Nej. Men kan du gissa? Vad skulle de ha? 599? Ja. 499 kanske? 359. Ja, okej, hur förklarar vi det? Och det? Jag vet inte, jag blir så arg. För det första så, det här är ju uppenbart så att jag tror,
jag skrev frågan på Twitter och sa, det här är ju bizarrt. Och ett av de bästa svaren jag fick, det är att det är säkert så att EA har ett avtal med de som säljer de fysiska varorna. Att de inte får sälja sina digitala varor billigare än vad de gör där. Ja. Och det köper jag. Det finns säkert sådana avtal. Och det är säkert skitdumt. Men jag tycker inte att det förklarar att det är 300 kronor billigare. Helt ofantligt. Eller 250 kronor billigare. Ja. Jag fattar, alltså, det känns bara som, hej, du har spelat betan, du klickar köp här. Ja. Och så tar vi det vi tror att vi kan få av. Ja, precis. Vi chansar. Precis. Och, vi lägger det extremt högt. Liksom. Och tråkigt nog så har man ju blivit så härdad att man tänker att ja, men det är ju typiskt Electronic Arts. Ja, och det är precis det här anledningen till att de inte är omtyckta, tror jag. Ja, men absolut. Det är ju så. Men för det visar ju, det enda det visar, det är ett otroligt stort konsumentförakt. För att man utgår ifrån att konsumenten inte är tillräckligt smart att gå till Prisjakt och klicka. Mm. Och bara där är det ju, va? Ja, det är så sorgligt. Man undrar var och när det började gå ut för med Electronic Arts. Ja, för de var ju, de startades ju på hela premissen att vara schyssta, åtminstone mot sina egna utvecklare, och det har de väl inte heller varit på ett tag. Nej, så hela grejen känns bara som ett otroligt konsumentförakt. Och det var likadant, för att när jag klickade mig vidare till spelbutiken.se så såg jag att de hade Battlefield 4 för 259 kronor. Mm. Och det tyckte jag, det lät ju som en bra deal. Nu är ju det spelet några månader gammalt och då sjunker ju priset vanligt. Så gick jag in på Origin och tittade vad de ska ha det för på Origin. Vet du vad det kostar där? Samma som Titanfall kanske? 599 kronor. Ja. Och jag förstår inte. Nej. Alltså, jag har så svårt att förstå varför man sätter sig i den situationen. Man blir bara ledsen. Jag menar, det här är väl en anledning till att folk gillar Steam. För att det som är bra med Steam, det är att du får nästan alltid en bra deal på Steam. Ja, jag såg det twittret från dig. Ja, jag har nästan aldrig känt mig lurad när jag köpt någonting på Steam. Nej, det kan vara så att det skiljer sig 50 spänn eller någonting. Visst, jag kan köpa det här på någon annan sajt, eller jag kan köpa det direkt ifrån utvecklaren för 50 spänn mindre eller någonting sånt. Mm. Det är ganska vanligt. Mm. Och då har jag många gånger sagt, okej, 50 kronor är det värt för mig att få det i Steam. För då vet jag att det finns där. Jag kan klicka, det installeras, jag behöver inte hålla reda på någon aktiveringskod eller någonting, utan det är liksom kopplat till mitt Steam-konto. Och många spel nu för tiden har ju också kopplingar till Steams molntjänster, så mina sparspel hamnar i Steam och sånt. Så man inte behöver fundera, och då är det värt 50 kronor för mig. Ja, absolut. Ja, det är hela bekvämligheten. För bekvämlighetens skull. Mm. Och så vet jag att hela mitt bibliotek ligger på Steam. Mm. Det är enkelt för mig att tänka så. Mm. Medans 300 kronor skillnad. Alltså jag har så svårt. Nej, det skär sig liksom i ögonen. Det gör ju det. Det gör ju det. Det går liksom inte att komma fram till någon. Och det värsta är att jag vet att jag kommer få hem den där DVD-skivan. Och så kommer det vara att jag installerar den och då aktiveras det i Origin. Ja. Man vill bara ställa sig och skrika ut över hustaken. Varför? Ja, men precis. Och det här är ju oftast det som blir så konstigt, det här med digital distribution. Att oftast är priserna dyrare i digital distribution. Och det är inte en bra situation. Nej, det är helt hopplöst. Och det gäller ju allt. Det gäller ju filmer och det gäller ju musik och alltihopa. Det måste ju finnas. Jag tror att de flesta konsumenter förväntar sig att om man köper någonting online och man inte får en fysisk produkt så ska det vara billigare. Ja, det är ju liksom reflexen man har. Jag kan förstå varför det inte är så. Särskilt om man tittar på reavaror. För då kan det ju vara så att i slutändan så är det Elgiganten som köper in 500 kopior av Titanfall. Ja. Säljer de bara 400 och 100 kvar och de vill bli av med dem, då sänker de priset och tar den smällen själva. Ja. Och så på så sätt kan rea ut det. Ja, och det funkar ju inte riktigt i en digital distribution. Nej. Ja. Men när vi pratar om nya grejer så känns det liksom bara bizarrt. Ja,
Jag sitter och skakar på huvudet. Jag vet inte om det hörs. Nej, det är svårt att säga. Jag vet inte. Ja, det var end of rant. Ja. Det känns som att det här programmet är bara små enheter av saker som vi stör oss på. Ja, men det är så. Kodsnack, aktuella irritationsmoment. Men vi kanske ska kappa det där. Ja. Det känns som att vi fick tre stycken snygga rants på rad där. Ja, 45 minuter terapi, det är väl en normal längd. Så. Ja, men precis. Ja, det är perfekt. Jättebra. Vi hoppas ni tycker om att lyssna på Fredrik och Tobias pratar av sig om saker de inte gillar. Det här var terapisnack avsnitt 5. Precis. Vi hörs. Det gör vi.